Ja, vi fortsätter med satsadverben. Jag sa ju i förra videon att vi hade fyra till. Fyra uppgifter till. Och nu ser jag, ja, jag har glömt mina streck, så jag ska fixa det. Så, nu har vi streck. Ja, vi ska välja vilket satsadverb som passar, vilket ord passar. Och de här orden är ju speciella, men det tror jag att ni vet. Så, vi börjar direkt och tar nummer ett. Ja, jag tar mjölk i kaffet. Så, vilken passar? Redan, kanske, gärna. Ja, och den här tror jag att ni kan. Det är förstås gärna. Jag tar gärna mjölk i kaffet. Och gärna, det säger vi när vi vill någonting väldigt mycket. Vill du följa på bio ikväll? Ja, gärna. Och då betyder gärna att jag vill väldigt mycket. Nummer två. Är du hemma? Jag trodde att du skulle gå på bio ikväll. Ja, och vilken passar? Är du hemma? Jag trodde att du skulle gå på bio ikväll. Redan, jämt eller sällan? Här har vi redan. Är du redan hemma? Och vad betyder redan? Ja, det är när man gör någonting snabbare eller kanske tidigare än man hade trott. Så till exempel, personen trodde att ja, han skulle vara borta längre. Han skulle gå på bio. Så att han är borta hela kvällen. Men då ser vi, han är redan hemma. Han är hemma före de trodde. Och det är redan. Så, det är till exempel när mina elever skriver test. Och så kommer eleven och lämnar testet efter 20 minuter. Och då tänker jag, oj, redan? Är du redan klar? Det gick fortare än jag trodde. Är du redan klar? Tre. Vi kan bara stanna hemma ikväll. Ja, det låter skönt. Vi kan bara stanna hemma ikväll. Ja, det låter skönt. Så vilken passar här? Tyvärr, faktiskt, väl. Tyvärr, faktiskt eller väl. Och här finns det bara en som kan passa. Och det är väl. Och om ni kommer ihåg det här ordet, då vet ni varför det passar. Det är en fråga. Så, väl gör att en mening blir en fråga. Och det är då ja eller nej. Det är en ja eller nej-fråga. Så det här blir samma som
kan vi stanna hemma ikväll? Ja, det låter skönt. Men vi kan väl bara stanna hemma ikväll. Så det här gör att det blir en fråga. Och det använder vi ganska ofta. Så, om jag ringer till en kompis och säger: ja, men hej, du är väl på jobbet? Du är väl på jobbet? Så frågan blir: är du på jobbet? Du är väl på jobbet? Så det betyder att, ja, frågan: är du på jobbet? Men det betyder också att jag tror att du är på jobbet. Men det är också en fråga, ja eller nej, är du på jobbet? Mm. Så det är speciellt med väl. Det blir en fråga. Ja, och vi tar nummer 4 också. Klockan är 10. Så affären är stängd. Ja, och då ser vi ju att det är klockan 10 på kvällen. 10 på kvällen, 22. Men vilken passar här? Så affären är stängd. Äntligen, egentligen, förstås. Ja, affären är äntligen stängd. Som att man väntar på att affären ska stänga. Ah, det blir konstigt. Och egentligen, nej. Utan förstås, ja. Och då tänker vi att 10 på kvällen, ja, då är affären stängd. Okej. Okay. Det finns affärer som har öppet senare. Men det är väl, ja, det finns ju affärer som har öppet hela dygnet. Men det är ju förstås inte så vanligt. Så, det här är alltså: affären är förstås stängd. Och förstås är ju att, ja, jag förstår att affären är stängd. Det är någonting som man förstår. Då säger vi förstås. Så, till exempel: oj, du ser sjuk ut. Ja, då måste du förstås stanna hemma. Ja, så om en person är sjuk, då förstår man att personen stannar hemma. Så då säger jag: ja, du stannar förstås hemma. Så jag förstår att du stannar hemma. Det förstår man. Så, det var några av de satsadverbial. Det finns också fler satsadverbial. Så det är några, eller satsadverb ska jag säga. Det är några exempel. Så, tack för mig. Vi ses.